Hey, welcome back to my channel. This is my try on ja, bekräftar jag läst förstå informationen. Ja. En månad 97 juli. Fortsätt. Johan. Johan. Så. Jag skriver Falun då. Falun. Europa. Sandviken. Hon södra. Norra Sandviken IF. En 83. Och så är jag lite mullig. Huvud har jag. Klädsel. Tillbehör. Bekräfta. Starta ett nytt spel. Karriär. Division 1-0. Gäffle kan vi ta. Ta Sandviken. Gäffle eller Sandviken. Det står jag mellan. Vi kan kolla dock efter Falun. Tampa, jag vill ställa mig neutral. I min släpp. Brage, Borlänge Lager kan vi ta. IFK Brage. Nej, det är bra. Köp upp danskar, bet 2. Starta spelen. Så. Får vi nog uppdatera grafikdrivrutinerna. Får vi nog uppdatera där. Eftersom det här spelet är gjort för Windows 11. Eftersom jag har en Titium 1050 har jag. Då kan jag uppdatera till de senaste grafikdrivrutinerna. Men eftersom Sega tillverkar egna drivrutiner. Sen 80-talet så. Får man se.
Eftersom det här är multiplayer så är det här multiplayer. Plus är det baserat på verkliga resultat. Så får jag se. Hur det går för Brage. Brage gick det bra för i alla fall. Se om det går bättre under min ledning eller om det går lika. Det var staden, bekräfta. Ja. Kapacitetsbyggt, liksom. Har ingen övergångsbudget. Lån fram till Västlunds, till Kvarnsveden, från IK Sirius. Joakim Persson. B1, Allsvenskan. Efter säsong 2025 får jag se om mitt kontrakt bygger kvar. Femårsplan. Sluta för Dalkurd. De är från Borlänge också. Det är rivalitet, det vet jag. Intuition i taktik. Datahub. Läkarcenter. Alltså behöver följande. Träffa media? Ja. Varje vecka. Varje månad kan vi ta. Bara. Startspelare, rotationsspelare, reserv. Yngling. Mustafa Al-Shamel. Han har jag hört talas om. Faktiskt. Han är en verklig spelare. Han har jag träffat till och med i verkligheten. Har jag gjort. Mentalitet. Laginstruktioner. Spelar för DM sent. Spelar på själva plan. Formation visar hur laget ställer upp. Men när man tar bollen. Defensiva spelare. Skapa taktik. Långa bollar kör vi med. Nobba kontringar kör vi med. 4-4-2, 4-4 defensiv rätt. Det här kan vara bra. Ytter, försvar. Försvar, attack. Försvar, försvar. Understöd, understöd. Försvar, försvar. Anfall. Pressade forward, det är försvar. Understöd. Stöd. Och den har en mittfältare. Understöd. Omställningar. Med boll. Utan boll.
Det står centralt. Tillåt inlägg. Så. Och sätter ström center. Multipestum. Lägga i skuggan. Höger center. Höger center. Mål. Ytterback. Kan vi sätta dig på. Så. Ytterback. Det här är alla 12 som jag har. 12 försvarare. Angivna supportrar, kärnsupportrar, familjesupportrar, medgångssupportrar, företagssupportrar, passiva supportrar. Vänster på styrelsen, medier, sångsbiljettinnehavare, väntlista för sångsbiljettar. Ja. Fysik, fysik. Utespel, utespel. IFK Brage, andra elva. Hemma Huddersfield, FF borta. Okej. Okay. Sportchef, och det är din. Lämplig viskapten, möjlig individträning att starta. Det som ska skicka oss in till siffror, leda jobb som hjälptränare, gruppen för scouting och övergångar, leda jobb i läkarteamet. Så, jag var på språkkurs. Mm.
Ja, den kör för under 19. Andreas Borgsjönerts fystränare. Han måste vi kapa. Så. Då var allting det klart. Vid jobb. Arbete, ansvar för ungdomsutveckling. Något jobb? Nej. Ditt bonus. Det här förstår jag. Heltid. Coachning. Scouting. Värvningsanalytiker. Våningsansvarig. Coachning. Hjälptränare för under 19. Då. 50 000 kronor. Så. Femton. Fystränare heltid. Fysioterapeut för. Skulle jag kunna lägga till den. 25%. Så. Så, då pausar vi här lite och så fortsätter vi.